Ja, nu ska vi tala om det som för de allra flesta människor är livets viktigaste affär och också där man satsar en större delen av sin privatekonomi. Det handlar om hus och att bygga hus. Fuskbyggarna har säsongspremiär här i TV4 ikväll igen klockan 9. Som vanligt med Lennart Ekdal och Martin Timell som programledare. Och det är folk som har blivit blåsta av oseriösa företag. Och idag så frågar vi oss vad man kan göra för att minimera risken för att råka ut för det här. Och vi har byggexperten Jan Söderström och juristen Sofia Hälsing i studion. Och också Martin Timell. Välkomna. Tack. Allihopa. Tack. Har ni varit efterlängtade där ute på fältet, Martin, när ni har varit ute och sökt de här olyckliga fallen? Ja, tyvärr är det ju så. Och det tycks ju inte minska i omfattning det här på något sätt, tyvärr. Och folk gör fortfarande samma fel. Träffar socialt begåvade människor och sen så börjar det gå snett redan där. Vad är det här fallet som vi kommer få ta del av ikväll, om du nämner någonting om det? Det är då en etablerad byggfirma i Bro utanför Stockholm där de har byggt huset så illa så temperaturen blir inte högre än 12 grader hemma hos familjen. Det läcker in på matbordet. Det är såna flagranta fel som är gjorda och de säger att vi har inte gjort några fel. Och så krävde de då att vi kan förhandla om det här och åtgärda det här om ni inte är med på TV. Det är så de gör. Var det en förhandlingsgrej? Ja, jag visste det. Är det ofta som det är så? Ja, visst. Och sen så, då säger ju familjen nej. Ja. Vi förhandlar inte mer. Ja. Ni har ställt till ett sånt helvete för vår familj i flera år. Och då åtgärdar de inte? Nej, då blir det ju strid. Då blir det bråk. Men det är det också, att man, som en vanlig familj, man låser in hela sin ekonomi i de här husbyggnaderna. Hela livet går ju putten på något sätt. Ja, och medan vi då firar med familjen när vi har åtgärdat alla fel så går kameran ut utanför fönstret och där håller firman på att bygga nya hus. Om vi ska börja från början, Jan, om vi ska leverera ett antal råd. Om man står, man ska köpa ett hus. Eller man ska bygga om ett hus. Vad är det första man ska tänka på? Vad ska man göra? För det första, det vi har sett i de här programmen, så ska man inte hålla bank själv. Det har vi ett banksystem för. Man betalar inte i förväg? Nej, inte i förväg. Aldrig. Jag menar, när entreprenören kommer och säger du, jag behöver lite extra pengar för jag ska köpa fönster. Kan ni leverera 100 000 till mig? Tror ni att de får några fönster då? Nej. Och ett annat som vi ser, det är ju det att de hamnar i tidsnöd. Va? Jag menar, den här familjen som beställer då, de har ju ofta gått och tänkt länge och plockat fram pengar. Och sen tror de sen när de ska slå till att den här goda entreprenören har tid veckan efter eller två veckor efter att sätta igång. Alltså det är första varningsklockan. En entreprenör som kan ställa upp inom en månad, det ska man nog passa sig för. Okay. Och så ska man kunna tala svenska med de som jobbar hemma hos en. Jag menar, vi skulle aldrig lämna in barnen på dagis och tillåta att nej, här talar vi bara serbokroatiska och tyska. Och varför ska man inte kunna kommunicera med de som ska göra ens hem? Och dålig engelska gills inte. Det gills inte. Men, vi tar och tittar på en liten snutt. Här innanför är helt tomt. Känner man ju uteluften till och med. Ja. Men det finns ju ingenting här. Nej. Herregud. Och de här då, golvvärme. Ja. Med det här systemet så ska man ju ha en plåt under. Precis. Men du, här under är det spridningsplåtar. Ser du? Ja, det är det ju. Ja. Vet du vad det här... Ah, de har använt för klena reglar. Och då har golvet lutat som fasen. De har tagit bort dem för att kunna höja golvet. Men det ligger plåtar här i faktiskt. Ja, det gör vi det. Hur kan man göra så här? Det här är ju alltså... Ja, det är ju jävligast jag har sett. Hur blir det så där då? Ja, det kan man ju fråga sig. Jag menar, det här är ju människor som ska inte finnas i branschen. Det finns ju beskrivningar hur man ska göra det här. Det är ju hur lätt som helst. Vad har man för ansvar som köpare och beställare? Ja, alltså dels har man ju ett ansvar alltså gentemot kommunen att se till att det finns bygglov. Och man är ju själv byggherre, så man ska ju se till då att samhällets regler så att säga, för ett bygge följs. Man har ju ganska stort ansvar så. Men sen tycker jag att det är väldigt viktigt att man tänker på att man har ett ansvar inför sig själv. Och se till att det blir bra avtal, att man hittar bra byggare och sådär. För det är ju ingenting som man kan lita på att någon annan fixar åt en.
Men det här med att man ska följa alla, det är ju dösvårt om man aldrig har byggt ett hus för att det är ju eget system. Kan man liksom inte lägga över det på entreprenören i en förhandling? Går inte det? Nej, det är ju det sämsta du kan göra. Ja. Entreprenören är ju egentligen i motpart, även om man ska vara överens. Men man ska ha en konsult som gör det här, om man inte själv kan. Vi brukar kalla det för en bygglots, som kan allmänt omskan lotsa det till att ja, här behöver en arkitekt, här behöver en entreprenör, här behöver en kontrollant, här behöver en besiktningsman. Det är värt pengarna förmodligen. Absolut. Men vilka lägen kan man få rätt då? De här familjen ikväll till exempel. Alltså man kan få rätt i ganska många lägen. Alltså man har ju konsumenttjänstlagen som någon sorts grundstöd, och förhoppningsvis har man ju ett avtal också då, ett skriftligt avtal som är bra, som är någon sorts säkerhet i det här. Men problemet är att många gånger kan man ju ha rätt rent juridiskt, men det är en helt annan sak att få rätt. Så man kan ju säga, ja men lagen säger att jag har rätt här, jag har rätt till det här, och så säger byggaren, ja, det skiter jag i. Så att då måste man ju på något sätt kunna gå vidare då. Så att i de flesta fall där man hamnar i en tvist med byggare kan man ju gå till allmänna reklamationsnämnden och få det prövat. Men hamnar man med en riktig fuskbyggare, alltså någon som är oseriös, då är det ingen idé att ta den vägen. För han kommer i alla fall inte bry sig ett dugg om vad nämnden säger, utan då är det ju advokat och domstol man får gå till. Rent tv-tekniskt brukar jag fundera på när jag tittar på programmet, Martin, att Lennart Ekdahl då, som har den otacksamma rollen och nita de här fuskbyggarna. Men du blir bara hjälte och kommer dit och fixar huset. Det är så jävla klart. Vi tycker vi skulle arbeta på det. Ja. Det är en ynnest att få med. Ja. För att de här familjerna har ju ingen aning om att vi kommer att hjälpa dem. Jag menar, vi är nere hos ett äldre par i Skåne, i Halland. Och de har ju då, till att börja med så har den rumänske byggaren inte bara lyckats hångla upp dottern och få ett förhållande där, utan han har dessutom sett till att deras ombyggnad av det lilla röda stugan för 300 000 som de skulle bygga om till ett permanent boende ser ut som Ceausescus lyckliga toalett med cementpelare. Alltså det är så förstört. Och kostar en och annan krona också. 1,8 miljoner. Oj, och när jag berättar det här för dem, men det är inte klart. Hon faller ihop nästan av glädje. Därför att helt plötsligt så är det någon som är på deras sida. Det har det inte varit förut. Va? Och myndigheterna är ju inte där någonstans. De hjälper ju inte till. Glöm det. Det läskiga är ju att det är tv som hjälper till. Och då får man vara med om den här fantastiska situationen att människor blir så glada. De börjar gråta, jag börjar gråta. För det släpper så mycket. Det verkar ju så svårt att skydda sig mot det här. Japp, du måste vara specialist när du kliver in i det här. För annars blir du garanterat ett offer. Men det finns några sätt man kan göra. Man ska inte gå på annonser på internet, därför att de som är duktiga, de behöver inte annonsera. Aldrig betala förskott. Fråga kamraterna. Men även... Vad menar du, fråga kamraterna? Alltså? Om det finns bra byggare. Jag gör okay. Men jag gör också missar. Min fru sa till mig, nu när vi har flyttat och vi ska bygga den här väggfasta bokhyllan, vuxen poäng, anlita någon. Så vi tar hem en snickare som jag litar på. Kommer det någon hem till dig? Men när hyllan var så sned och jag säger, men det här kan vi inte ha. Och jag säger, jag är fel kille att bråka med i det här sammanhanget. Hade de inte räknat ut det? Jag får ju kasta ut honom ändå och göra om allt själv. Så jag går ju också på det här. Det är så svårt. Ska man anlita jurist redan från start? Jag tycker att har man ett riktigt stort bygge där det handlar om väldigt mycket pengar, man bygger nytt, så absolut. Då tycker jag att man ska ha en jurist eller en byggkonsult som hjälper till att gå igenom kontraktet också och titta hur ser det här ut egentligen. De tusenlapparna är det ju absolut värt i sammanhanget när det handlar om så mycket pengar. Finns det risk att de här byggkonsulterna är lierade med entreprenören? Ja, oja, oja. Då måste man ju konsult som kollar konsulten. Ja, precis. Precis. Nej, men allting bygger ju på referenser, va? Jag menar, ta referenser och kolla upp det. Vi hade ju ett fall där de hade fått 9 referenser. De kollade ju aldrig upp det. Men sen började de ringa och då sa de, åh, har du anlitat den här? Och i samma sak. De hade lämnat oss en referens. Ja, oja. Alltså, de räknar kanske. Var det bästa de hade? Nej, det var ju inte i det här fallet. Nej. Det var lika eländigt alla. Men en sak man kan göra, det är att åka hem till någon människa som har byggt ett nytt hus som fungerar.
Ja, och så anlita samma gäng. Är det det som är, om man flyttar till ett nytt ställe så ska man ju gå runt i grannskapet och presentera sig och se till att man får en kontakt. Det är ett trevligt socialt sätt också. Men det är det enda sättet som finns att vara säker. För likt förbannat, när man kokar ner allting så handlar det om att det är ett mänskligt möte. Och så gillar man då den här människan. Ja. Men då gäller det också att ställa frågan, är det du som kommer vara här? Eller är det några som är underentreprenörer till underentreprenörer? Mm. Och helt plötsligt så står det då sex killar från Moldavien som förmodligen jobbar svart. Va? Mm. Då är det inte lika kul längre. Mm. Och sen ska man hålla i pengarna. Det är pengar som gäller alltså. Inte betala ut någonting innan man har fått liksom kvalitetsstämpling. Och jag menar, har du en entreprenad på 150 000, en ombyggnad i ett badrum eller någonting sånt där, då ska du inte betala någonting i förskott. Jag menar, den entreprenör som inte har de bankkontakterna, då ringer den ytterligare en varningsklocka. Men den gamla sanningen, du går inte fel på... själv där faktiskt. Har du det? Ja, det blev liksom den där ritningen när det hamnade liksom någon dusch som hamnade 10 cm, 15 cm fel. Så. Men då hade vi redan betalt, så det var inte så mycket att göra någonting åt det där. Nej, men du går inte in på ICA och säger, här är 400 spänn, jag tänkte komma in i övermorgon. Det har hänt. Fast lite så gör man. Just på ICA har man betalat. Och du betalar alltid efterhand med allting när du får varan och när det är klart och godkänt. Och det är jätteviktigt att man gör det verkligen. För det som Janne säger, pengar, det funkar. Ja. Tack för dessa råd. Tack så mycket och för att ni kul att ni är igång ikväll igen också. Tack. Klockan 21. Klockan 21. Och vi ska...